aktieportföljen faller med 30. Ja. Så det är väl det då. Men det är om man nu köper hela argumentet att volatilitet är risk. Jag köper ju inte det. Ja, fast det, nej, inte risk på det sättet, men och det som han skriver om också är ju det att alltså, han skriver också att risk är att förlora pengar. Ja. Men akademikernas sätt att tackla det var att säga att en portfölj som svänger mer i värde, den kommer ha större då risk för att förlora de där pengarna. Så jag menar, han är ju inte helt bara så här att det är volatilitet, utan det är ju vad volatiliteten gör till portföljen då. Men ja. Och ta sparbarometern första kvartalet 2020. Många sålde när det gick ner, så ja, det finns ju, det kanske funkar som proxy för risk, men kom ihåg att det är en proxy, en estimering vad risk är. Framförallt snarare att volatiliteten då gör att en del säljer. Men om man bara där har disciplinen och liksom så här, ja just det, nu är det ner, sälj inte. Man bara försöker påminna sig själv om det där. Då har man en möjlighet också att överprestera. Men det är ju det som är problemet också när man investerar i enskilda aktier. För jag menar, okej, det gick ner 30% i våras, men det var ju index. Men jag menar, enskilda aktier kunde gå ner 50-60. Exakt. Och det är det som är grejen då. Hur ska jag kunna förlita mig på att min aktieanalys av det här bolaget är så pass bra att jag tror att den kommer ta igen det här tappet på sig då 50%, så då måste den upp med 100%. Det är det som, det kan ju bli ännu svårare då. Så därför kan jag ändå känna att har man då den där basen med indexfonder, ja, men då, där kan man nog ändå tänka sig mer att ett index kommer tillbaka mer än man kanske förlitar sig på. Men i slutändan, min poäng är att det handlar mer om dig som individ än om marknaden. Marknaden är inte liksom riggad för att du inte ska kunna överprestera, utan det är du som individ som gör att du inte kan överprestera. Sen visst, marknaden också. Finans, så här, aktivt förvaltade fonder, alla över ett bräde, att de kommer underprestera. Av den enkla anledningen att de har en avgift. Men med det sagt så finns det några som kan prestera bättre. Och om du bara ser till att inte sälja av de där fonderna när det går ner, eller de där aktierna när det går ner, så har du en möjlighet att vara med på den resan. Men det är svårt, det kräver mycket mod och framförallt insikt om ens egna liksom, bias och heuristics. Precis, och sen det där när det gäller de aktiva fonderna, så är det också svårt att veta vilken fond som kommer att överprestera och under vilken tidsperiod. Så det är väl också det som man ställer sig lite emot där då. Men då får man ju någonstans gå in och kolla på, alltså, själva processen för att skapa avkastningen. Och se så att, ja, men det sättet som de jobbar på i den här fonden, det tror jag på. Och det